Varmt välkommen till Aktiespararnas digitala aktiedag. Riktigt roligt att du har tittat in här till oss och med mig har jag Gunnar Ek från Aktiespararna. Välkommen Gunnar. Tack så mycket. Känns det bra? Känns alldeles utmärkt. Härligt. Du har ju varit ute i land och rike runt under många år och pratat mycket om aktier och börsen. Och du har gjort några bilder som vi ska prata om, du och jag. Och vi ska börja prata om tillgången på pengar. Det ska vi göra. Och det är en enorm tillgång på pengar i aktiemarknaden. Pandemin har gjort att många människor utnyttjar inte de löneinkomster man får. Man sparar. Vi har ett gigantiskt sparande hos allmänheten. Och det här skapar också en möjlighet för börsen att ta hand om de här pengarna. Vi ska komma tillbaka till det om en liten stund. Så att det är ett rekordstort sparande, men det är inte bara det. Den svenska Riksbanken har fått tillstånd att köpa obligationer. Man har tidigare köpt statsobligationer upp till 600 miljarder svenska kronor. Nu är det vidgas, nu får man köpa även företagsobligationer. Och man får köpa upp till 600 miljarder svenska kronor. Det är en enorm tillförsel av likviditet som till vissa delar går över till börsen. För det finns inget annat ställe att sätta pengar på än börsen. Mm. Men du Gunnar, jag får ibland frågan, var kommer alla pengarna ifrån? Ja, vem ställer upp och lånar ut de här? Liksom? Eller, för man kan ju inte bara trycka, tänker jag, använda sedelpressen och trycka hur mycket pengar som helst utan att inflationen stiger. Men i Sverige stiger inte inflationen. Och detta är egentligen en ganska konstig sak. Trots att vi har en gigantisk upplåning från statens sida för att hjälpa alla de som är drabbade i pandemin här, så har inte vare sig inflation eller ränta stigit. Det är mot allt normalt. Normalt hade vi fått ordentlig inflation. Vi har fått en räntehöjning. Vi har inte fått någonting av detta. Mm. Och det skapar en slags trygghet hos många. Det är inga problem. Vi får inga nedgångar. Det finns så gott om pengar och de kommer att användas och investeras på olika ställen. Mm. Så Riksbanken äger idag mer än hälften av den svenska statsskulden. Det är helt otroligt. Intressant. Om vi tittar lite vidare på ett diagram här, Affärsvärldens generalindex, så kan man se att den här går från 2017. Det är i stort sett legat still under flera år och sen får vi i slutet en väldigt kraftig uppgång. Och efter det kommer den stora nedgången på 35% från mitten av februari ner till mitten av mars. Och vad vi har varit med om här nu, det är en återställning av samma kursnivå som vi hade i mitten av februari. Det var tämligen givet när corona-effekten inte blev så stor som man hade räknat med. Världen behövde inte stängas att vi skulle tillbaka kursmässigt. Men det var en fullkomlig panik i den nedgång vi såg. Och en nedgång på en månad på 35%. Det är inte många gånger vi överhuvudtaget har haft det på svensk aktiemarknad. Så att det har varit en ganska, man kan nästan säga, given uppgångsmöjlighet. Köpte du mycket då? Jag var med i slutet där av nedgången och framförallt ställde ut en del säljoptioner som har blivit en väldigt gynnsam affär. Mm. Mm. Kul. Om man går vidare till den politiska sidan så händer väldigt mycket i världen. I USA kommer ju eventuellt presidenten Trump att bli omvald. Vi vet inte hur det är. Den 3 november närmar sig och det finns mycket internationell oro inför det valet. Kommer han inte att bli omvald utan Biden istället kommer in, då kommer vi se en ganska radikal omläggning av amerikanska politiken. Trump har ju stimulerat det amerikanska näringslivet ofantligt och fått en kraftig uppgång fram till corona-effekten slog in. Biden kommer att stödja de människor som har det svårt. Helt nya program, stor upplåning för detta. Vi kan få en regeringskris i Sverige. Det är inte säkert på något sätt.
Men skulle vi få det så tror jag inte att börsen kommer att påverkas speciellt mycket. Och det har vi sett många gånger tidigare att man tycker att stora politiska händelser skulle få stora effekter på börsen. Det får det normalt inte. Börsen lever sitt helt egna liv. Vi har över hela världen en enorm stimulanspolitik. Det finns i stort sett inte ett land som inte lånar upp massor med pengar förut för att stimulera ekonomin. Och det här motverkar naturligtvis kraftigt en eventuell nedgång som i annat fall skulle ha skett, och en ganska stor nedgång. Vad säger du om det, Lars? Är det en, Ja, jag tycker det är naturligtvis väldigt spännande med presidentvalet. Vad tror du personligen? Vem kommer att vinna? Det här är jätteosäkert. Men jag tror att det finns en så total trötthet hos allt större grupper människor i Förenta staterna att jag tror vi får ett regimskifte. Det kommer inte att bli några stora procenttal, men det kommer att bli ett skifte. Mm. Ja, jag tror som du faktiskt. Ja. Vi får se här. Det är några dagar kvar än så länge. På räntesidan som har stor betydelse för börsen. Man brukar ju säga att hög ränta gynnar inte börsen och låg ränta gynnar börsen. Så är reporäntan 0%. Alltså den ränta som Riksbanken ger till bankerna som sätter in pengar eller lånar pengar från banken över natten. Och det här är exceptionellt. Det innebär i praktiken att alla vi småsparare, vi kommer inte att få något betalt om vi sätter in pengar på någon som helst bank. Och det är en ganska unik situation, samtidigt som vi har en viss inflation som förstör värdet på pengarna. Det här har gjort att räntorna är som med att vi har fått betydande insättningar från privatpersoner in i den svenska aktiemarknaden. Det finns inget annat ställe att få någon som helst avkastning på pengarna. Vi har viss mån företagsobligationer, men det finns ju risker att bolagen inte klarar sig. Vi har möjlighet att köpa utländska obligationer. Då har man valutarisker, men en hel del rekommenderar faktiskt köpa utländska obligationer. Men valutakursändringarna är betydande. Vi kommer tillbaka till det också. Och det märkliga är att den svenska långa räntan, vad jag kan låna pengar för på lång sikt, är inte noll, men inte långt ifrån 0%. Med andra ord, i 10 år framåt kan nästintill gratis få låna pengar. Och det är en helt unik situation. Men den positiva effekten, låga räntan, vi har många bolag som har ganska svårt skuldsatta. Och då, bolagen klarar sig med, i och med att räntorna är så låga. Skulle räntorna börja öka så kommer en del bolag att få påtagliga svårigheter. De lever i den här trygga världen att den låga räntan kommer att, ja, om inte för evigt, vara så i alla fall under lång tid framåt. Så att man kan ändå säga, ha en viss varning och säga att man ska nog se upp lite grann med bolag som är ordentligt skuldsatta eller håller på att skuldsättas ordentligt. Jag funderar på, Gunnar, om det är så här att med de här låga räntorna så sjunker respekten så att säga att låna pengar, vilket innebär att du kan dra på dig onödigt stora skulder som du någon gång får betala för. Jag tror det är helt rätt att det är på det sättet. Och lånestocken har ökat kraftigt hos privatpersoner de senaste åren. Mm. Och skulle räntorna, jag tror inte det blir så snabbt i alla fall, gå upp mot kanske mer normala 3-4-5%, då skulle folk sitta riktigt illa till i många, många hushåll. Ja, då har vi ett problem. Då har vi ett påtagligt problem, inte bara i hushållen utan även i företagen. Om vi tittar på bruttonationalprodukten som är ett ganska viktigt mått, så sjönk den med hela 8,3% under andra kvartalet. Det är den största nedgång vi har haft i Sverige på minst 40 år. Mm. Och normalt har detta lett till dramatiska kursutgångar som har varat en lång tid framåt. Vi fick den här gigantiska kursnedgången, men
återhämtningen kom strax efteråt. Och nu tror man att BNP-utvecklingen för det här året inte kommer att bli mer än cirka 6%. Det är inte lite det, men det är en viss återhämtning på gång. Det som slog mot BNP mycket, det var ju bland annat turismen som har givit en hel del pengar till Sverige. Turismen är i stort sett nedkörd till noll. Det var ett intern turism i Sverige. Istället för att åka utomlands har man åkt till svenska fjällen eller något sådant. Vi har haft väsentligt ändrade transporter. Järnvägen har ju haft en nedgång på nästintill 90%. Vi har nöjesverksamhet som är i stort sett nedlagd i Sverige under delar av den här perioden. Och vi har haft bekymmer hos många detaljhandlare. Så att problemen har funnits och faktiskt finns fortfarande kvar. EU-länderna är mycket värre drabbade än vad Sverige är när det gäller BNP-nedgången. Hela 11,7% var genomsnittliga nedgången andra kvartalet av BNP. Och det är ett otroligt tal. Tidigare har man talat om ändringar av BNP på 1%, 2%, men så har det aldrig varit. Nu är det 11,7%. Mm. Men Sverige går vidare. Så är det. Vi har banker som har varit häftigt utsatta. En sak har varit att man inte givit några som helst utdelningar. Och där är det många som kommer att få problem. Stiftelser, många privatpersoner som har levt på, mer eller mindre i alla fall, på utdelningar från de stora bolagen. Och bankerna betraktas som mycket stabila och säkra. Nu kom inga som helst utdelningar. Senaste beskedet var ju från Handelsbankens sida. Där man inställde utdelningen helt och hållet. Och kursen sjönk drastiskt när man fick det beskedet. Många trodde att vi nu i höst skulle få en ny våg av bolagsstämmer med beslut om utdelningar. Och så har det inte blivit. Något som påverkar bankerna, det är också att regeringen, det är inte riksdagsbeslut än på det, vill införa en bankskatt. Och bankerna tjänar totalt över 100 miljarder svenska kronor. De står för ungefär en tredjedel av den totala vinsten i hela det börsnoterade näringslivet. Och det är klart att det lockar politikerna att hämta in en del av dem. Pengarna. Får jag fråga dig, Gunnar, där? Har du förståelse för om vissa delar av marknaden tycker att det blir konstigt om de börsnoterade bolagen delar ut pengar samtidigt som man kanske då har fått bidrag till att reducera personalen och få bidrag för korttidspermitteringen? Ja, jag har förståelse för det. Och vi gjorde från Aktiespararnas sida en slags deklaration att vi tyckte var normalt att man inställde utdelningarna i våras. Det hade varit stötande. Samtidigt så ska man säga att de som lånar ut pengar till ett företag, de får betalt i form av ränta. De som äger och alltså står för den yttersta risken, de får ingen betalning överhuvudtaget. Men har man fått statsbidrag så känns det lite konstigt att dela ut en del av statsbidraget till sina ägare. Ägarna är trots allt de som står den yttersta risken helt och hållet. Mm. Så jag förstår den inställningen. Om vi lämnar bankerna, ja, man kan säga så här att om det nu är så att den här krisen reder upp sig lite bättre än vad det gjort hittills och en del talar för det, då kan ju bankaktier vara en ganska intressant placering. Bankerna brukar toppa i närheten av bolagsstämmorna på våren då man delar ut sina pengar, och skulle man inte dela ut pengar till våren, det vore ganska konstigt. Så det kan vara intressanta köptillfällen nu. Ser vi på totalt sett på börserna så har vi haft nu en hel del kursrekord. Man kan tycka att det är konstigt att i
den kristid vi har, att man då får all time high på ett antal, framförallt stora bolag, men väldigt många småbolag också. Men det är inte så konstigt, för att det finns ingen annanstans att sätta pengar om man vill ha en avkastning. Och folk som sätter pengar i stora bolag kan känna en viss trygghet i alla fall. Och då driver man upp kurserna så långt så att kursnivån är anpassad till vad man tror att vinsten kommer att bli för det här året. Så att vi är tillbaka nu på samma nivå som när kurserna toppade här för ett halvt år sedan. Överflöd på pengar är ju gigantisk, helt enkelt. Och vad gör man om man inte sätter pengarna i aktiemarknaden i det läget? Men att man inte ger utdelningar, det påverkar ju också bolag. Investmentbolagen får ju väsentligt mycket mindre att dela ut. Och trots att det är så har kurserna inte på de bolagen gått ner. Snarare tvärtom, de har stigit kraftigt. För att där har man riskspridning och då blir den biten man tycker är positivt. Den stora frågan är naturligtvis för många nu. Kommer börskurserna överhuvudtaget att kunna stiga mer? Har man inte redan nu nått upp den här nivån då vinsterna är relaterade till kursnivån? Ja, det är kanske en hopplös fråga att svara på. Men idag är börsen till stor del kapitalstyrd. Det är inte vinsterna som styr och andra effekter, utan det är tillgång på kapital. Och i det läget ska man se upp. Driver man upp kurserna för mycket så att man saknar anknytning till bolagens faktiska vinstutveckling, då ska man vara lite rädd. För ändras omständigheterna kan det bli ganska rejäla sättningar i marknaden. Men Gunnar, frågan är vad skulle kunna hända för att få marknaden att tappa tilltron till aktiemarknaden? Ja, idag är det inte så mycket. Så länge som räntenivån är så låg som den är. Mm. Och att vi inte har alternativa placeringar. Om vi hade obligationer som kunde från statens sida eller stora bolags sida som kan ge trygghet skulle kunna ge då 3-5%, då är läget helt annorlunda. Det är inte på det sättet idag. Det är nästintill nollränta överallt. Och då är det enda stället som finns där för att hålla på och köpa antika möbler eller tavlor, frimärken. Det är inte någonting som den här typen av placerare är intresserad av. För man kan inte snabbt sälja den vackra tavlan och få pengar. Eller tvärtom. Det är en mer långsiktig process och den är mer osäker vad gäller vad man kan få betalt. Men i det här läget så har vi också fått, vilket kanske är konstigt, ett stort antal nya småbolag. Vi har aldrig någonsin haft så många småbolag som vi har nu. Och de har med glädje introducerats, även om det var viss tveksamhet under några månader här i våras. Nu är det full fart igen på småbolagen. Och en del har gått fantastiskt bra. Men man utnyttjar nu möjligheten att få in bra med pengar när börsen ligger högt. Man får bra betalt för sina bolag. Och det är också en risk man måste tänka på. Vi har inte så många nyemission som drar pengar i marknaden. Går vi tillbaka till krisläget här 2008, och det är några år sedan nu, så var ju bankerna tvingade att ta in väldigt stora summor pengar. Nu rör det sig om i huvudsak bara småbolag som tar in 2, 3, 5, 10, 15, 20 miljoner kronor. Och är det 100 sådana, det blir inte så mycket pengar. Det blir inte 50-100 miljarder. Det gör att det dras inte bort så mycket pengar från marknaden. Och det är en viktig sak i det här läget. Vi lämnar börserna och tittar på valutan. Vi går ett antal år tillbaka så kostar en dollar ungefär 6 kronor, 6,50.
den gick upp till ungefär 10,50. Alltså en uppgång på mer än 50%. Eller en försämring av svenska valutan som var kraftig. Vad betyder det här för någonting? Ja, det betydde att svensk exportindustri kunde sälja sina varor och få mer än 50% bättre betalt än tidigare. Samma produkter. Samma produkter. Och det är inte undra på då att den svenska storindustrin har tjänat ofantliga summor pengar under ett antal år nu. Nu har dollarn gått åt andra hållet. Den gick ner här till och har legat kring 8,50 ungefär. Det betyder att man får in ungefär 15% mindre när man exporterar varor. Vad betyder detta för storföretagens vinster? Hur många företag är det som har glatts åt det här och något så sett tröskelnivå nu när det har gått intäkterna går ner lite grann och som har stora svårigheter framgent? Den andra biten är att genom att man fått så bra betalt på exporten så man har prioriterat exporten. Varför ska man hålla på att utveckla nya produkter för? De gamla säljer ju som bara den. Varför ska man rationalisera för? Och det är många vd jag har talat med som är oroade för den här situationen. Man står där utan att ha hängt med i produktutvecklingen för att det är så lönsamt att exportera. Så ytterst är frågan, hur många bolag kommer att få problem om svenska kronan stärks ytterligare? Det ska vi hålla ordentlig syn på. Men du Gunnar, det finns ju vissa bolag också faktiskt som gynnas av det här. Jag tänker på H&M, Clas Ohlson och du kan säkert ett antal ytterligare. Ja. Men har du någon känsla av vad är liksom ett normalvärde på dollarn? Kan man säga så? Det kan man egentligen aldrig göra, för att man kan säga att ett normalvärde är det värde har just nu. För marknaden har bestämt att så här mycket ska en dollar kosta. Men jag tycker att svenska kronan för närvarande är alldeles för högt värderad. Och jag är helt övertygad om att svenska kronan kommer att stärkas ytterligare med de problem det för med sig för exportindustrin. Däremot för de som importerar blir det allt billigare. Allt lägre priser för importen. Och det ökar därmed också konkurrenskraften för utländska företag på svenska marknaden. Och du och vi kan köpa grejer billigare? Ja, det är faktiskt den effekt det hela får. Mm. Ser man på råvarusidan så vi börjar få en massa elbilar nu och det byggs gigantiska fabriker för att tillverka batterier. Det går åt vissa metaller in i de här batterierna. Det har ökat intresset för råvaror och drar konjunkturen igång ordentligt nu. Ja, då kommer råvarubolagen att stiga ganska kraftigt. De är väldigt kursrörliga, de här bolagen. Bland de mest kursrörliga vi har överhuvudtaget i marknaden. En annan råvara är oljan som fortfarande ligger mycket lågt. Och vi har haft stora problem, de har stora problem i till exempel Ryssland. Där oljan är en av de största och tyngsta exportvarorna överhuvudtaget. Får in mindre intäkter och de får bekymmer med sin ekonomi. Jag tog med en liten rolig bild, kursändring per månad. Den är ju jättespännande. Ja, och alla månader är uppgångsmånader. Detta är genomsnitt. Jag kan inte garantera att ett år ser ut så här. Det är genomsnittet av 30-tal år tillbaka. Men juni är en liten tillbakagångsmånad. Däremot sen följande månaderna, augusti och september, det är nedgångsmånader. Nu ska vi, om det här kommer att tillämpas även i år, nu ska vi stå framför oss 3 resterande månader nu. Och sen 5 i början nästa år. Alltså 8 månader fram och ska kurserna stiga. Men det här visar ju att man kan liksom sitta lugnt i båten från oktober till maj ungefär. Va? Ja, det skulle man kunna säga. Ja, härligt. Ser vi sen på småbolagen så har vi en enorm kursrörlighet. Och det märker man på många av de här bolagen som har ganska låga kurser. Har en fantastisk omsättning. Det är en enorm spekulation i de här bolagen.
Men det beror också på att det finns fantastiska kursuppgångar, otroligt framgångsrika bolag. Forskningsbolag på det medicinska området har lyckats oerhört väl. Man kan titta på, jag tog bara med några exempel som har gått otroligt bra de senaste åren här. Embracer, ett bolag ligger i Karlstad, utvecklar spel. En av världens största spelutvecklingsbolag. Otroligt. Fortnox, man kunde för 8-9 år sedan köpa för strax över en krona och ligger idag i 275. Mm. Det är helt enormt. Man har stigit flera 1000%. Cancera, cancerutvecklingsbolag, Cantarga likadant. Parans Solar Lighting som finns här i Göteborg fick en enorm kursuppgång här från ett par kronor upp till 12 kronor bara på några veckor. Sivers, ett annat sånt där specialbolag. Hittar man rätt här så finns det goda möjligheter att tjäna ganska ordentligt med pengar. Jag satt upp några urvalsprinciper som jag har när det gäller att, vad är för bolag jag ska köpa. Jag håller inte på med någon teknisk analys. Det är många som tycker om det och det förstår jag till fullo. Utan för mig är det viktigaste det är vem som är verksam direktör. Fungerar inte vd kommer aldrig bli någonting av bolaget. Så vem är vd, vad han för bakgrund, hur han lyckas tidigare, det är otroligt viktigt. Sen vem som är huvudägare, det är en annan sak som är väsentlig. Och vad jag gör för bedömning av produkterna, är de attraktiva i dagens marknad eller tror jag att de kommer att bli det framgent här? Sen har jag en målsättning, det är att jag håller inte på med korta affärer. Det tar en väldig tid och det är lätt att misslyckas. Jag är bara långsiktig. Och med långsiktig menas inte att äga aktier i 3 månader eller 5 månader, någonting sånt där, utan det rör sig om ett antal år. Och ibland har det varit väldigt, väldigt roligt att ha den principen. Mm. Om man ser på några intressanta bolag för närvarande i marknaden, så har vi ett här i Göteborg, Amhult 2, som bebygger delar av gamla Torslanda flygfält. Vi har Systemair, ett fantastisk person som ligger bakom det här som nu är styrelseordförande, verksam med ventilationsutrustningar i över 100 länder. Tagmaster, som min bedömning är, kommer att ta sig påtagligt med det bolag som heter Tagmaster och deras dotterbolag ute i världen. Håller på med taggar. S2 Medical som har en sensationell uppfinning när det gäller att ta hand om brännsår, stora brännsår på mänskliga kroppen. Ja. Vad bra. Jag tänkte fråga dig också, Gunnar, om du tittar på de lite större bolagen. Mm. Vad har du för synpunkter och idéer där? Jag tycker att de är i huvudsak kapitalstyrda. Mm. Det är inte vinst relaterad till börskurs som är styrande där. Jag tycker många av dem har gått så långt att jag skulle vara tveksam att göra några större investeringar i dem idag. Okej. Okay. Okay. Du tycker inte att det är något av bolagen som är intressant av dem? Eller? Jo, det finns alltid. Ja, om vi säger Ericsson exempelvis, vad tycker du om dem? Ericsson har gynnats enormt av att USA och ett antal andra länder säger nej till kinesiska Huawei-produkterna. Mm. Och det är de och det är Nokia som är de stora vinnarna där. Mm. Så det kan mycket väl bli en framgång. Mm. Det var ju lite tveksamt här under många år tidigare med stora misslyckanden från Ericsson. Man har lagt ner tiotals miljarder på köp av bolag som sen inte visade sig vara intressanta för dem. Mm. Men nu känns det väsentligt bättre. Mm. Sen investmentbolagen är ju alltid en trygghet att ligga i investor- och industrivärlden. Då behöver man inte riskera att ett enskilt bolag går väldigt dåligt. Utan här har man en grupp med bolag som minskar risken för en, och det är viktigt. Det är intressant att ta upp det här med riskspridning och så vidare. Hur många aktier tycker du att man bör ha i en portfölj? Det beror på tillgången till hur mycket pengar man har. Mm.
Men låt säga man har en 100 000 kronor, då ska man absolut inte ha färre än 5-6 bolag. Mm. Går man upp mot halvmiljonen, ja, då gäller 15, kanske 20 olika bolag. Men man ska inte ha fler bolag än att man kan klara av att sköta dem, pyssla om dem, följa med dem, hinna sälja i tid eller hinna investera i tid. Att sitta på hundratals bolag, då är vi inne på heltidssysselsättning. Ja, är det bättre då kanske rent av att ha en indexfond istället? Indexfond, om du har så många bolag, tänker jag. Ja, en indexfond är klart intressant. Mm. Den går i huvudsak som index gör. Mm. Samtidigt som då tar man bort det stora nöjet att själv testa sig mot marknaden. Detta att jag tror på det här, men någon annan verkar inte göra det. Mm. Och slår jag marknaden, då är man otroligt lycklig och glad. Min sista fråga till dig, Gunnar. Vad tror du om utvecklingen på börsen här nu under resten av året? Jag tror att den kommer att stiga ytterligare en bit här. Mm. Och det är kapitalstyrningen som gör det. Sen kommer så småningom sanningen fram. Har man bekämpat coronaproblematiken så mycket i världen att vi får en hygglig konjunkturuppgång och BNP inte är fortsatt negativ utveckling på, utan den stiger. 5-10% till ska jag inte vara främmande för. Kanske så mycket som 15. Sen tycker jag helt och hållet det räcker. Och för flera bolag idag är det helt tillräckligt redan. Stort tack, Gunnar Ek, för att du ville komma och delge oss av din stora kunskap gällande aktier och aktiemarknaden och makro. Även fick vi lite grann av oss till livs. Stort tack. Och vi är tillbaka härifrån om ungefär några minuter, och då kommer ni att få lyssna på HD Wireless VD Per Bergsten. Så häng